vi måste ju se till att det blir ordning och reda. Vi får ta in vakter där. Det här är, det är andakt. Mm. Det är Guds hus. Det är Guds hus. Ja. Man kan inte sitta där och dra skinn och hålla på. Och, det kan man göra i och för sig om man låser toaletten. Ja. Så man kan göra det på toaletten? Absolut, på toaletten på kyrkan. Där men inte det är lite oheligt? Nej, det tycker jag inte är någon privat sfär. Utanför får du ta dig mössan och sitta med händerna på täcket. Men det är inne, men inne okay. Men, på toaletten. I kyrkan får man inte hålla på och göra sina behov? Nej, absolut inte. Inte i själva, ja, det beror sig på om det är en öppen gudstjänst. Alltså. Vadå? Ja, där man liksom säger inte finns några bestämda regler, utan där det prästen... Ska man få göra sina behov om det är öppen gudstjänst? Ja, det är upp till prästen tycker jag faktiskt att säga. Ja, prästen bestämmer huruvida det är. Ja, varsågod bajsa om ni tycker att det är så... Du tycker att kanske prästen... inte när man sitter och sjunger en psalm. Nej, nej. Men man kan ju... Eller ja, kanske just därför när jag sitter så här, att man hör kroppsljuden. Det är, ja, man täcker över i volymen. Ska det finnas väktare utanför som kan stoppa folk? De ska sitta så utanför och stoppa så att de inte kommer in. Inte utanför, utan de står i, kanske de sitter och sjunger de också. De sitter och sjunger tillsammans med, ska väktarna sitta och sjunga, ja, tillsammans? Ja, det tycker jag. Men vilka då? Med de som är bajsnödiga och som är dock, ja, deltar i kyrkoandakten. Ja, okej, okay. Ja. Så de ska sjunga med de som är bajsnödiga? Ja, varför inte? Ja, varför inte? Ja. Det är något nytt.